tänk. Jag skulle vilja i ett enda andetag återuppväcka den gudomliga teatern. En av Sveriges minsta teatrar är också en av de mer omtalade och kanske mest skandalomsusade. Nästa år fyller Teater Galeasen 20 år. Men det började med några unga skådespelare och en febrig övertygelse om att göra något nytt. Något ingen tidigare hade sett på en scen. Utan pengar eller bidrag, scenskolutbildning och knappt någon lokal gjorde man trashteater full av spektakulära effekter. Vi började så tillsammans allihopa utan att egentligen kunna någonting. Vi gick bara på någon slags mot någonting. Så där ska vi inte spela, så ska vi inte prata, så ska det inte låta, så ska vi inte se ut. Så alltså, man blir ju självständig på ett sätt, tror jag. Och det har man med sig idag. Så. Det fanns liksom ett brinnande intresse för teater och att utforska gränser och hur långt man kan gå och hur långt man törs gå och hur man kan tänja på skapandet. Liksom. Vi vågade söka bortom konventionerna. Vi vågade gå ett steg längre. Och inte det att vi provocerade för provokationens skull. Det var ju mer publiken som upplevde det som en provokation. Vissa emellanåt, och det skrevs väldigt mycket i tidningar och sådana saker. Vi använde de uttrycken som vi tyckte behövdes. Ja, starka uttryck är bara förnamnet. Galeasen ville inte försköna, och därmed skrämde de slag på publiken med våld och sex i sina föreställningar. Det kanske behövdes i teatersverige i slutet av 80-talet. Åh gud, det här är så roligt. Djävulen lös på scenen i Stockholm. Nu undrar jag, strider inte denna pjäs mot lagen om pornografisk föreställning? Om inte, varför? Är sedlighetsroten informerad? Apropå sakrament. Föreställningen Sakrament, som hade premiär 1987, var Galeasens stora genombrott och en av de mest omtalade föreställningarna under hela 80-talet. Det var en monumental succé. Det var ju sån succé så att vi stod bara och tittade så här, vad är det vi har gjort? Vi fattade inte riktigt, va? Och sen blev ju den föreställningen också väldigt omdebatterad i och med att det blev inslag om att det blev ju tittarstorm efter vi var i Aktuellt också. Att är det här verkligen teater? Det är ju porr, för vi var ju nakna på scenen. Vi spottade på varandra. Det var liksom, det var en incestdelar. Den var ju väldigt grov. Vi skrämde nästan slag på publiken i den pjäsen. Det var ju några scener där som var, ja, väldigt erotiska. Men det var ju liksom två, tre passager som var så här stora. Men de fick ju allt fokus liksom. På Galeasen förväntar sig publiken att bli äcklad, och eftersom toleransnivån höjs med åren kan vi bara vänta på att skådespelarna i någon kommande uppsättning inte pissar på varann utan på publiken. Själv skiter jag i att gå dit. Det skulle vara häftigt alltså. Det jag blir irriterad på. Regissören Richard Günther kom in i gruppen tidigt och blev efter succén med Sakrament närmast geniförklarad. Richard fick någon slags stämpel som demonregissör, men så fungerade det, så var det ju inte. Så var det inte alls, utan det var ett väldigt kollektivt arbete där alla var liksom medskapande i processen, och sen hade Richard den slutliga liksom den sista talan, eftersom han var regissör och vi hade valt honom som regissör. Måste ni stå så här? Så hela publiken ser ingenting.
Men vi får se Richard, hur länge vi orkar med varandra. 5 år till, en vecka till, 10 år till. Jag har gjort vad jag har kunnat. Richard, och jag älskar dig. Skål. Vi har varit osams. Något så in i bomben. Alltså. Det finns inga människor som har grälat så som de här. Jag bara säga, jag tycker konsten. Jag menar, jag och Rickard har ju haft många duster, kan man säga. De finns även dokumenterade på band också när vi nästan håller på att fara ihop. Så där. För jag har alltid sagt vad jag tycker. Jag tycker. Lägg av! Jag orkar inte hålla med skit, alltså. Men lämna honom kvar. Det har varit nära en gång jag har hoppat av och sådana saker. Och nära en gång han ska sparka mig och sådär. Så. Men nu pratar utifrån personlig del då. Så det var lite rock'n'roll-teater kan man säga. Ja. Det var rätt kul att komma till Galeasen. Det hände mycket där. Liksom. Vi var unga, vi var som en punkgrupp. Va? Vi var som Clash. Vi var liksom störst, bästa och vackrast tyckte vi. Sedan. Vi var unga och vi hade lyckats skapa teaterhistoria. Och det är klart att vi... Emellanåt så fick man lite hybris. Nu har det blivit lugnare på teater Galeasen. Medlemmarna har blivit äldre och är idag etablerade på de stora scenerna runt om i Sverige. Alltså det är så länge sedan. Det var länge sedan någon kissade här eller visade rumpan. Det är över 10 år sedan, jag lovar det. Jag vill tillbaka till Galeasen då och då. Man måste hem ibland. Va? Det är ungefär som att vara i exil. Va? Man måste återvända hem någon gång då. Se hur ligger landet till. Ja, vad är det för minnen det här verkar till liv? Ja, man blir rörd. Alltså. Jag får en sorts stark hemlängtan. Det var jätteroligt att se. Och så friskt och vitalt ut. Och det som Ingela sa, det var mot hela tiden. Mot etablissemang, mot konvention, mot förväntningar. Alltså en chockeffekt skulle uppnås till varje pris någonstans. Men det var jävligt vitalt. Känns det nära eller långt borta? Ja, det känns ganska långt borta nu va? När man tänker att det var så pass mot. Och nu står jag ju själv och... limmar på den där lilla mustaschen på kvällarna och den där peruken. Och så är det... Ja, det är långt borta nu. Alltså. Men det kändes ändå... Ja, man fick hemlängtan. Det kändes nära och man började längta efter den ensemblen. Om du ser tillbaka på den tiden, är det någonting som ni borde ha gjort annorlunda? Nej, det tycker jag inte. All... Mindre slagsmål, mindre alkohol, mindre... Ja, visst kan man väl säga så, men också uttrycket bar ju med sig en viss kaos. Och jag tror att det måste ligga i sakens natur. Hade vi varit lättmjölksgänget så hade showen inte sett ut så där. Och det är helt övertygad om. Och sen kan det väl vara beklagligt om det går för långt åt det ena eller andra hållet. Och det blir som sagt, man tänder på i båda ändarna. Va? Och sen... brinner det upp till slut och då får man göra något annat. Men det är ingenting som du skäms för med de här scenerna med spottlosker? Ja, jag är stolt över det där. Det där är mitt ursprung och min tillhörighet fortfarande. Så ser jag det. Sen kan jag väl tycka att det var lite jobbigt kanske att just min mormor skulle komma på Artos Requiem och jag går och sjunger Ave Maria i falsett med Bernt och Leffe naken och trär på den lilla grillade kycklingen medan jag sjunger Ave Maria och går rätt fram till min mormor, för det ser inte jag att hon sitter där. Och så släpper jag ner den där och så säger man något om livet där. Och så säger jag, oj det var mormor. Alltså, så vänder man och går åt andra hållet. Sen gick ju hon... Ja, hon gick aldrig och såg mig på teater igen förrän jag hamnade i de fina salongerna på Dramaten. Du hade ju ett väldigt hektiskt år förra året och året innan det också. Och sen så skulle du göra ett litet bokslut över ditt liv. Vad kom du fram till? Jag hann ju aldrig... Jag sköt upp till det där bokslutet lite. Du gjorde det? Ja. Jag gör ett litet minibokslut varje nyår. Och blir lika deprimerad varje gång. Men jag tycker att det blir lite bättre. Eller? Varför blir du deprimerad? Det går ju bra. Ja, det går jättebra, men det är rörigt att leva. På vilket sätt? Alltså,
rörigt att vara Mikael Persbrandt? Ja, eller? Jag tycker att det kan vara. Alltså, om jag ska tala för mig själv, då det är väl bäst att inte försöka tala för hela mänskligheten. Men det är det där, att få ihop allting. Och så få en harmoni i det där. Jag har ett recept som heter jobba inte så jävla mycket. Och det är väl det jag ska försöka leva efter. Nej, det är helt enkelt, att säga nej. Alltså när vi levde på den där tiden, Galeasen-tiden, så levde vi ju jobbet och gick hem i väntan på att försöka leva nästa dag på jobbet igen. Och nu försöker jag leva ett liv och gå till jobbet. Och det är den vändningen som har varit lite problematisk att göra. Men den tror jag är jävligt viktig, annars blir man inte så jävla gammal. Fassbinder. Mm. Blir det annars så. Tack så mycket för att du kom hit. Tack. Thank you.